som ikväll går med optimal barfotabalans runt om. Det kan bli intressant direkt från start. Glossiazi, som förresten har besiktigats av Jan Kruithof, franske stortränaren, inför det här loppet. Han är alltså spekulant. Då är de iväg. Tre Spirituell håller fort. Först ledningen får fyra Stock in Trade emellan och så fem Glossiazi laddas för fullt. Hockey Eriksson sitter och åker och vill släppa ledningen till fem Glossiazi. Örjan Kisten får mana på lite grann och då tar alltså Glossiazi ledningen och ser ju väldigt läcker ut nu när han tassar barfota. Det var ett tag sedan sist. Nummer tre Spirituell i rygg på ledaren. Och i tredje invändigt nummer fyra Stock in Trade fram som första häst i andra spår. Nummer åtta Big Bang Ladej. Första 500 meterna travas efter en 13 på ledande fem Glossiazi. Det är tre Spirituell alltså i ryggen där och hockey skulle ju ge en ett snällt lopp i årsdebuten. Och nu kan hon nog vara vass på en speed, men nu får ju också fem Glossiazi spara krafterna där framme för Örjan Kihlström. I andra par utvändigt nummer sex Sartorps Urban, Tony Wallin, som följs i rygg av nio BBS Biggles. Där känner ni inte igen Torbjörn Jansson. Han kör nämligen i hästägarfärger. I fjärde par invändigt nummer sju Ivanhoe Lou med Roland Jansson. Sist invändigt nummer två Lord Loxley. Upp mot första tusen då. Intressant mellantid därefter en 18. Ska vi snacka om krypkasino för hästarna som har tjänat upp mot en miljon. Det är lite blandade kompotter. Fem Glossiazi på bettet för Örjan Kihlström. Nummer åtta Big Bang Ladej utvändigt. Ingen körning än så länge. Tre Spirituell som kränger lite i travet nu när hon går med skor. Hon ser inte lika smidig ut som hon brukar göra. Och andra sidan kör ju inte hockey någonting. Sex Sartorps Urban till attack. Fem Glossiazi i ledningen. Åtta Big Bang Ladej, så kommer sex Sartorps Urban som är sjunde sträcka för Tony Wallin. Närmar sig nummer fem Glossiazi, men Örjan har en polett kvar. Och nummer fem Glossiazi vinner bekvämt före sex Sartorps Urban och Spirituell. Hon kommer ifrån årsdebuten, tycker jag i alla fall. Godkänt som trea. Ja, det blev aldrig någon riktig duell för fem Glossiazi släpptes till ledningen av tre Spirituell. Hårdnade till lite grann i mitten på upploppet, men när Örjan ber om en sista polett och sträcker nummer fem Glossiazi på sig till en lätt seger och det går undan under 10 fart över upploppet. Nummer sex Sartorps Urban, tvåa, tre Spirituell, trea. Oddset blev 1,62, segertiden 15,9. En Spirit som har vunnit V75 tillsammans med Jorma Kontio tränas av hemmatränaren Harri Tuominen, en av de många finska tränare som dykt upp i Sverige de senaste åren. Guardian Spirit såg lysande ut i värmningen. Jag har aldrig sett henne liknande. Hon travade perfekt, hon såg mycket pigg och spänstig ut och det var riktigt fröjd att se henne. Och där är de iväg. Ni såg att nummer fyra Linn Ebner bråkade från start. Nummer fem Arie Störst galopperar också. Och så kommer nummer sex Oxboko och söker ledningen mot nummer ett Speedy Click. Håkan Eriksson gör allt för att försvara ledningen. Galopp för två Anna-Lisa Bisa. Det blir hård körning om ledningen mellan Håkan Erikssons ett Speedy Click och Jocko Persinens nummer sex Oxboko som nu får överta ledningen. Tredje häst är nummer tre Quesada. En häst som är väldigt sällskapssjuk. Hon bor tillsammans med en fuxig ponny vid namn Ebba. Och Ebba, hon är med på alla resor och hon är med ikväll i boxen också. Och delar på käket med vrålhungriga Quesada. Hon vill helst också gå med ut i loppen, men då får hon stanna hemma och gnäggar. Ända till Quesada kommer in i stallet igen. Första 500 meterna efter en 14 på ledande 6 Oxboko. Och så har vi då första häst i andra spår, nummer 9, Kom Lazy. Och så såg ni skymten av 13 Guardian Spirit längre ner som Jorma Kontio har hittat perfekt slagligen med. Ett Speedy Click alltså före nummer, eller 6 Oxboko och före ett Speedy Click som nu går ut i dödspositionen. I tredje par utvändigt då sitter nummer 13 Guardian Spirit. I tredje par invändigt, där finns 7 Chianti Rufina nu när nummer 1 Speedy Click har gått utanpå 6 Oxboko. Första varvet efter drygt 18,5 på ledande nummer 6 Oxboko. Ett Speedy Click som var fyra senast i V75 här på Sundbyholm ligger hårt på bettet utvändigt om ledarinnan. Ryggen på ledaren 3 Quesada. Andra på utvändigt 9 Kom Lazy.
Tredje par invändigt sjuk igen till Rufina som har favoriten 13 Guardian Spirit på utsidan. Och nu efter den fina värmningen borde det vara en munsbit för Jorma Kontio att vinna det här loppet. Fjärde par invändigt 8 Västerbo Flash tillsammans med Thomas Larsson som i ryggen har startgalopperande 4 Lin Ebner. Där bakom finns också 11 Panos Gasell och här kommer 13 Guardian Spirit. Bara sköljer över täten. Ett Speedy Krik är tapper trots att hon nu gått lång bit utan på ledaren. Och 13 Guardian Spirit som tidigare haft problem med travet. Hon travar idag, kan man säga, helt perfekt. Vi ska se hur det går på upploppet. Det är där hon har tappat travet tidigare. Men hon verkar helt överlägsen nu i sista kurvan här. När Jorma Kontio dör undan för fullt. Och bara ökar ledningen långt ut i spåren. Kommer 14 Be Cool. Skuggas av 11 Falnos Gazelle. In på upploppet. Nummer 13 Guardian Spirit. I Splendid Isolation. 100 meter kvar så är det nästan 40 meter ner till tvåan. Och nummer 13, Guardian Spirit, defilerar i mål helt ensam här i VFN 2. Före 14, Be Cool och skrällen 9 kom Lazy Erik Svensson. När köhästarna avancerade bakifrån på bort långsidan, då försvann nummer 13 Guardian Spirit från tredje par utvändigt till ledning redan 100 meter senare. Och sen såg ni att hon var helt ensam över upploppet för Jorma Kontio här i VFM 2. Ja, det blir kul att se henne i lite större sammanhang framöver, nummer 13 Guardian Spirit som vinner före 14 Be Cool och 9 kom Lazy. Oddset blev 2:29, segertiden 16,2. Det armar som går ända bak till bakre delen av hoven, den så kallade trakten. Vi ska se nu hur Pride Jetsy kommer att hantera det här med åttonde spår, eller rättare sagt kanske Roland Jansson. Han är startsnabb ibland, har tagit ledningen från de här lägena förut, men han tittar sig inåt och ser att han har ingen chans att vara med i spetsrusningen där nummer 1, Alicia Wick, Jorma Kontio, bestämt tar hand om ledningen, får 7 left downwind och Håkan Eriksson närmast. Håkan pressar vidare med left downwind. Se om Jorma Kontio är intresserad att släppa. Det är han. Han tar upp sin häst. Parerar nästan en häst som var på väg galoppera där. Nummer 9 Foxy Roxy galopperar istället. Det är nummer 6 It's All Right Ma ut i tredje spår med Lars-Åke Söderholm. Häst som faktiskt är favorit på totalisatorspelet här. Kommer nu fram till ledande 7 left downwind. I andra par utvändigt finns 4 Longona med Ulf Fredriksson. Första 500 meter efter en 12 på nummer 7 left downwind. Håkan Eriksson inte hade riktigt kollen på hur formen var med eftersom hon inte startat i år än. En häst som både hetsig och sprinterbetonad passar ju nu med ledningen i ett ganska hårt tempo. Hon ligger ju inte på så hårt, men å andra sidan går det ju fort. Nummer 6, It's All Right Ma, skuggas nätt bakom i rygg på ledaren 1, Alicia Wick i andra par, tredje par invändigt 3, Soft Rain med 4 Longona på utsidan upp mot första 1000 efter en 16 lite drygt. I fjärde par invändigt sitter Roland Jansson med Pride Jetsy. Har på utsidan 2 kronsessan Tommy Anné som nu går till attack i tredje spår. Skuggas av 11 Hjalmar B och Carl Henning Wallberg. Håkan Eriksson tar fram spöt, visar det för left downwind och säger att nu är det allvaret. Och hon går ännu undan i bra tempo där framme. 4 Longona svarar ut nummer 2 Kronsessan som senast var tvåa på Solvalla och då spurtade bra. Där bakom 11 Hjalmar L. Och så 8 Pride Jetsy som nu kommer längst ut i tätgruppen. Men det är 7 left downwind före nummer 4 Longona, 2 Kronsessan. Nummer 3 Soft Rain försöker i andra spår. Och så kommer längst ut nummer 11 Hjalmar B. Och så ännu längre ut 8 Pride Jetsy, men han hinner inte dit. Men han spurtar bra och visar att han kan bli en häst att räkna med framöver när han mognat ytterligare. Många med chans in på upploppet i VFM 3. Ledande left downwind börjar se mör ut där framme mitt i banan. Kommer 4 Longona ännu längre ut. Favoriten 2 Kronsessan. Och så ser ni Carl-Henning Wallberg som skuggat favoriten med 11 Hjalmar B som skaffar sig grepp kort före mål. Och allra längst ut kommer 8 Pride Jetsy. Men nummer 11 Hjalmar B med Carl-Henning Wallberg hinner undan till seger. Före 8 Pride Jetsy och 4 Longona. Oddset blev 10:46. Segertiden 16,4. Happy John Gyr i tredje hand. Nummer 9 Spionage. Nummer 3 Happy John Gyr som enligt Carlos Söderström inte har missat ledningen någon gång bakom bilen i spår 1-4. Men det är en startraket på innerspår. Nummer 1 Levi's är rykande startsnabb. Men Frank Nilsson
Till vardags hos Stig och Johansson som lärling släpper tre Happy John-djur förbi sig. Sex hip-hop-lover Ulf Hansson kommer ut i banan. Men Carlos Söderström, han sitter på leken just nu in i första kurvan och håller ledningen med tre Happy John-djur som får sex hip-hop-lover på utsidan. Ut i tredje spår kommer en av fältets två proffskörda hästar. Nummer 7, Jacques Trott med Jari Feodorov. Där bakom finns i tredje spår nummer 5, Eli Cannon, Sara Nylén. Och det är då nummer 10, Happy John Gyr, som får öppna första 500 meterna efter en 14. Med 7, Jacques Trott nu närmast utvändigt i tredje spår, fortsätter nummer 5, Eli Cannon, Sara Nylén. Hästen tränas av Åke Lindblom. Själv kör Åke Lindblom. Hästen som ligger i fjärde par invändigt, nummer 8, Lady Napoli. Bakom nummer 2, Imperial Pirol, Victoria Olofsson, i tredje invändigt. Bakom nummer 6, Hip-Hop Lover i gult där med Ulf Hansson, så har vi nummer 4, Otello Sun, sist invändigt 9, Spionage. Det är då nummer 3, Happy John Gyr, på väg att varva. Gör det där på en 15 första varvet. Jämnt friskt tempo av Carlos Söderström som är en friskus. Och som är en rutinerad kille som har jobbat hos Kalle Lindblom, Åke Lindblom, Peter Lindblom. Och nu hos Veijo Heiskanen, Kari Lederkarpi. Alltså han tittar sig om. Det ser ut som han har mycket att köra med. Sjursak Trott backar tillbaka. 5 Eli Cannon är bra i dödens 1. Levi's med krafter kvar. Håller han travet ihop så har han säkert en spurt på det att komma med. Den här hästen var ju faktiskt med i Darby-kval för några år sedan. Och var på väg till Darby-semifinal då. Men här har vi 3 Happy John Gyr. Vi har 1 Levi's närmast invändigt. Kommer då också nummer 8 Lady Napoli i de andra priset för 3 Happy John Gyr. Han defilerar sista biten mot mål för Carlos Söderström och vinner en lätt favoritseger i V5-4. Dagens dubblett. Favoriten 3 Happy John Gyr släpptes till ledningen med Carlos Söderström direkt efter start. Och sedan kunde Carlos dirigera fältet helt efter behag och glädjer sig med en härlig segergest efter mål. Vinner före 8 Lady Napoli och 1 Levi's. Odds 2,81. Segertiden 14,9. Strukna var nummer 10 och 12. Och VFN-värdet inför sista avdelningen 1085 kronor. Han är väl förberedd och han går med sin optimala balans barfota runt om. Och där är de iväg i första försöket. Oskar Staro tappar lite grann. Där invändigt är det 1 Onyx Boy och Daniel Olsson som tar ledningen före 2 My Confident. Roger Malmqvist i galopp för 4 Oskar Staro. Han får en galopp i even där in i första kurvan. Då galopperar också 2 My Confident som var mest betrodd på V5-an. Och på väg att galoppera var faktiskt 7 Jakob Polaris in i första kurvan med Jorma Kontio som är den sista favoriten kvar i loppet. Men han parerade snyggt och hästen ställde sig i trav på väg framåt nu mot ledande 1 Onyx Boy som Daniel Olsson vill köra i ledningen. Jag frågade honom innan. Det är klart jag tar ledningen från innerspår, sa han. Och jag kommer att köra där. Första 500 meterna 1.16. Onyx Boy som senast vann i Romme då han i sista kurvan galopperade över en sån här sargpåle som hade slitits av och ställde sig i trav och vann ändå. Alltså travsäker och nu i fin form. Han sitter där framme med 7 Jakob Polaris på utsidan. Rygg på ledaren 10 Union Extreme, Torbjörn Jansson andra på utvändigt 3 Mercury Sund. Hans-Obe Sundberg tillbaka efter 14 dagars semester på Teneriffa. Han såg ut som rena pepparkakan när jag mötte honom på stallbacken faktiskt. I tredje par invändigt 8 Kristallkärn, Andreas Bergfält. Där bakom utvändigt nummer 9 Dante Nobel, Bengt L. Axelsson som värmde förbluffande vast idag faktiskt. Första 1000 efter en 18 och ledande 1 Onyx Boy. Vi ser att Oskar Staro har kommit tillbaka som fjärde häst på innerspår. Har på utsidan minst betrodde nummer 11 Jiri Pride, Claes Sjöström. Fältet avslutas av 5 Nathalie Börge och 12 Rulle Atom utvändigt. Nummer 1 Onyx Boy har fått tagit det lugnt nu en bra bit i loppet och han är lite trög där framme. Ni ser att Daniel Olsson sitter och metar hela tiden på honom och håller igång honom där framme, men han håller sitt försprång när 7 Jakob Polaris nu sätter press. Så kommer då 9 Dante Nobel. Ja, han värmde som sagt var enormt idag. Han öppnade 12 första 3 värmningen och nu visar han också framhovarna när han stryker till ledningen som 9:e sträckad på V5. Rycker Bengt Axelsson undan i sista kurvan och skaffar ett enormt försprång här mot 7 Jakob Polaris och 1 Onyx Boy.
Ja, han visade sån form att det är inte oväntat han drar iväg här, men han har inte gått något på länge, nio Dante Nobel, och han kommer att skrälla här. Han står i 43 gånger pengarna och han är helt ensam på upploppet för Bengt Axelsson. Det är bara en klunga bakom som slås om andra priset för nio Dante Nobel. Han defilerar till mål och vinner med 40 meter i sista avdelningen för Bengt Axelsson som är överlycklig. Som skjuten ur en kanon från tredje par utvändigt kom han, nummer 9 Dante Nobel, på bortre långsidan när det stod och vägde mellan nummer 1 Onyx Boy och 7 Jakob Polaris där framme. Han bara sköljde över täten, 9 Dante Nobel, och inte nog med det. Han stack sedan ifrån och var totalt ensam över målrakan i Bengt L. Axelssons händer. Vilket förvandlingsnummer! Dante Nobel, nummer 9, vinner överlägset i VFN. Ett före, minst betrodde 11 Jirip Pride och 12 rulla atom i striden om andra priset. Odds 43 och 90, segertiden 16,9.